Vilket är ditt bästa minne då? Ja, det är ju sista matchen förra året när vi lirade på Hovet. 4325 åskådare på Hovet i Division 4 södra. Och det är ju publikrekord givetvis på den nivån. Det glömmer man nog aldrig. Det tror jag inte. Division 4, 4000 på läktaren. Det är världsklass. Huvudsakliga initiativet var ju Magnus Landström som tyvärr nu bor på Gotland, så han är inte med oss direkt dagligen. Men det var, vi satt i en bil på väg från Ängelholm efter en bortamatch. Och när vi nåddes av beskedet att konkursen var fastställd. Och som sagt, då var det ju några minuter med bara tystnad och besvikelse tills Magnus sa att vi börjar om från början, kör själva. Och därefter så var det allihopa i bilen instämde, och sen så var det bara att börja undersöka hur man startar förening, vad som krävs och alltihopa sånt där. Tittar man på vår styrelse så kom ju flertalet av de i styrelsen från vår supporterorganisation. Och själv är jag ju gammal supporter som bland annat åkte runt på 60- och 70-talet på ståplats med och följde Hammarby Hockey som det hette på den tiden. Så att det är klart att fansen är en väldigt viktig del av den här verksamheten. Det var enda möjligheten, om man nu ser det som en möjlighet, att jag skulle bli tränare igen. Det var att Bayern fans ringde, och det gjorde de, och då får man inte säga nej. Spelat i Hammarby när man var ung och sådär, så finns det egentligen bara ett lag som man vill tillbaka till. Och när man känner att man har gjort många år i elitnivå då, så känner man att man vill göra någonting för Bayern när man inte själv brinner för kanske hockey på det sättet. Utan då är det med Hammarby som gör det. Framtiden har jag nog bakom mig så att säga. Men jag tar ett år i taget. Lite dåliga knän och sådär, så att det är mest hälsan som avgör då, så att säga. Man får lägga av då när tränarna säger att ring inte oss, vi ringer dig. Under alla år som jag har varit med, i och för sig bara hjälpt Hammarby, så har jag ändå fått så mycket tillbaka. Så att nu vill jag gärna fortsätta ge tillbaka av det jag har fått. Och dela med mig av mina upplevelser till alla andra. Det är väl det som driver. Jag har inga privata ambitioner. Min karriär är över, så att säga. Så att jag har bara en ambition med det här. Det är att vi ska vinna varje division vi ställer upp i. Så att vi ska vinna det här som vi spelar i år och avancera. Nästa år ska vi vinna. Så att vi hamnar i division 2 om 2 år. Det är målet. Och det är ju inte mitt personliga mål, utan det är styrelsens målsättning med det här. Så att vi ska upp till division 2 till att börja med, så får vi se sen hur förutsättningarna är därifrån. Det är vi supportrar helt och hållet som styr föreningen, skapar föreningen, alltihopa. Det är ju supportrar som är med och spelar, det är supportrar som är ledare, coacher. Allihopa är vi supportrar. Och alla har i botten ett Hammarbyhjärta. Det är det det handlar om.